Ni har kritiserats en aning för er ineffektivitet. Idag lossnar det ju ordentligt. Berätta lite om anfallsspelet idag. Ja, vad ska man säga? Det är i början av året och det är klart att vi har mött väldigt bra motstånd. Så det är klart att det viktigaste är för oss att vinna. Sen om man gör 10 mål eller 1 mål spelar inte så stor roll för oss. Men idag lossnar det lite mer. Vi kunde spela runt och hitta andra sätt och spelvägar. Så samtidigt som, även fast det var fjärde matchen på 8 dagar, så tyckte jag ändå att vi hade bra fart under fötterna. Vad känner du att ni har kunnat förändra från de tidigare matcherna i turneringen? Nej, vi har inte förändrat någonting, utan vi har fortsatt på det så som vi har spelat innan och de tidigare matcherna under året. Sen som sagt, när man möter lag som England och Australien, klart är det väldigt tuffa matcher. Ryssland är snäppet under och samtidigt som vi känns sugna idag, så det känns bra. Känner du att ni är där ni vill vara inför EM nu i sommar? Ja, det tycker jag. Jag menar, vi har några månader på oss och det är inte nu vi ska vara som bäst, utan det är under VM del EM det gäller. Så. Men det är klart, vi har tränat på våra uppspelsfaser och spelat ihop oss lite mer under den här turneringen, så det känns bra. Hur skulle du summera Algarve Cup då? Att det har varit väldigt intensiv matchning, samtidigt som jag tycker ändå att vi har presterat helt okej och som sagt, vi jobbar på ett lagbygge och vi är där vi vill vara nu, och så det är bara att fortsätta på det här stycket, så hoppas vi att formtoppen kommer under igen. Tack så mycket. Tack.